Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska vi ha hemmaspa. Så det jag kommer att börja med är att lägga in hårinpackning i mitt hår. För att jag vill gärna att den här ska vara i så länge som möjligt. Så att den får verka så länge som möjligt. Den jag använder är Olaplex nummer 3 hårinpackning. Det var väldigt länge sedan jag tvättade mitt hår nu. Så det är väldigt fettigt. Men jag ska kamma igenom det och lägga i det i håret. Det är väldigt många som missförstår vad denna produkten är. För det är jättemånga som tror att det liksom är en fuktgivande hårinpackning. Men det är det inte. Det den gör är att den reparerar håret. Så man ska använda den innan man schamponerar. Så man lägger i den, har i den, schamponerar håret. Och sen så kan man gå in med en fuktgivande hårinpackning. Om man känner för det. Eller bara balsam. What up, jag bajs precis här när hon såg loggare. Nice va? Det är inte nice, annars helt man har fått bajs efter det. Åh, vad äckligt det luktar. Kan du skaffa en egen toalett? Så ska vi lägga i produkten. Jag försöker att inte använda jättemycket för att den här skiten är extremt dyr. Men sen samtidigt så har jag väldigt mycket hår och det är tjockt så... Jag behöver ändå använda en del. Men denna Olaplex-behandlingen använder jag innan jag ska tvätta mitt hår. Och jag tvättar mitt hår max en gång i veckan. Inte oftare. Men om ni har problem med liksom skadat, sönderfärgat eller typ sönderblekt hår. Eller hår. Det behöver inte vara helt förstört. Men alltså ni känner att det inte liksom är... Ni känner att du behöver lite kärlek och vård. Så skulle jag verkligen rekommendera er att prova Olaplex. För det har verkligen hjälpt mitt hår så jävla mycket. Och jag har ändå inte använt det så länge. För jag fick det i julklapp. Men jag har ändå märkt stor skillnad på håret. Så sätter jag bara upp håret. Och så försöker jag ha detta i resten av dagen. Vi ska även köra lite... ansiktsmassage. Så jag kommer ta på ett sånt här hårband. Skitbra att ha som man inte får. Jag har alltid det här när jag gör min hudvård och sminkar mig så här. Så man inte får massa skit i håret. Jag behöver vara lite försiktig här så jag inte rör mina ögonbryn. Så idag så kommer jag liksom inte lägga några produkter i pannan för att... Jag har ju tatuerat ögonbrynen ganska nyligen så jag ska inte hålla på att pilla där en massa. Och det är även därför det ser väldigt torrt och äckligt ut här liksom. Vi ska börja med ansiktsmassage och ansiktsmassage gillar jag att göra lite då och då. Det är liksom ingenting så här som jag kanske gör varje vecka. Men någon gång ibland gör jag det för att det är väldigt bra för huden. När jag masserar mitt ansikte så brukar jag gå efter en video som jag... har sett på YouTube som jag kan länka ner i beskrivningen. Och där kan ni även få lite mer information om varför ansiktsmassage är bra. Men jag tänkte visa er vad jag brukar använda. Man behöver en olja till huden. Men det jag brukar göra om jag vet att jag liksom... Nu ska jag ta en halvtimme och bara göra en ansiktsmassage. Då använder jag den här oljan från The Ordinary. Och detta är deras 100% organic cold pressed rose hip seed oil. Och jag tycker den fungerar väldigt bra till detta. Denna använder jag till ganska mycket. Jag använder den oftast i slutet av mitt huvudvårdsrutin. Men den funkar väldigt bra till massage. Man skulle kunna använda. Jag har sån här cleanse of oil från MAC. Som egentligen är en rengöring. Ibland använder jag denna för att göra en lite lättare ansiktsmassage. Typ så här. När jag egentligen inte ska göra ansiktsmassage. Men bara några minuter extra när jag rengör ansiktet. Så använder jag den oljan ibland. Men nu ska vi använda denna. Och eftersom det här tar typ en halvtimme rätt bra att göra det. Så brukar jag sätta mig vid tvn och titta på någonting. För det är tråkigt att bara stå här en halvtimme och massera ansiktet. Nu
är vi tillbaka på toaletten igen och jag har masserat mitt ansikte i en halvtimme ungefär. Och alltså hur det känns så nice. Typ så alla gentäppta porer känns öppna är väl fel att säga, men det känns liksom, de känns rena igen och huden känns så pigg och len och det är bara skitnice. Det jag brukar göra nu när jag fortfarande har oljan kvar på ansiktet, det är att raka mitt ansikte. Jag har ett jättehårigt ansikte och om jag lägger smink på mitt hår i ansikte så ser det inte bra ut. Så jag brukar raka det och jag brukar använda en ögonbrynskniv och bara försiktigt göra så här. Nu kan jag inte vara så jättenoga runt ögonbrynen på grund av min microblading liksom. Så ansiktet är lent, nyrakat, nymasserat. Jättenice. Nu så kommer jag gå in med en rengöring. Och då kommer jag använda Skin Citys Soft Foaming Cleanser. Den här är jättebra. Väldigt mild rengöring till ansiktet. Som jag tror skulle funka de flesta faktiskt. Jag tycker om den här rengöringen väldigt mycket. Den rengör bra, den irriterar inte min hud. Min hud tycker om den väldigt mycket faktiskt. Och även fast det liksom är en rengöring som löddrar, så är den inte uttorkande. Och eftersom jag liksom har så här suttit och masserat huden och sånt, så kommer jag bara rengöra med mina händer. Jag tycker inte att jag behöver gå in med min Foreo. Och ett tips man kan tänka på när man rengör sitt ansikte med rengöring är att hålla på och göra så här i minst en minut, så att rengöringen verkligen kan få lov att penetrera huden och göra vad den ska. Och sen kan man ju tänka på att rengöra på ställen man kanske glömmer bort, typ här över läppen. Verkligen här runt näsan, för det här jag har mest orenheter och nära på kinderna. Sen även kom ihåg att verkligen ta liksom här och på käken ordentligt liksom, nära på halsen också. Och sen, nu är jag väldigt försiktig här i pannan, men att man verkligen rengör liksom här i hårlinjen, för där kan det vara lätt att glömma att rengöra, särskilt när man har haft smink på sig. Vilket kan göra att man får lite, ja men typ finnar och sånt där. Så att man verkligen är noga med hårlinjen också. Här kan vara lätt att glömma. För liksom det är ganska onödigt att lägga mycket pengar på en rengöring. Och sen att man liksom inte använder den ordentligt, för då får man inte användning av den på bästa sätt. Jag kan ju inte skölja mitt ansikte, så jag måste ju ta bort det så här med en handduk. Jag har alltid två såna här små handdukar till ansiktet. De ser skitiga ut, men det är bara som saker fett av sig och det går inte riktigt bort när man tvättar dem, men de är rena. Och de använder jag liksom max två gånger. Och den handduken som liksom jag har till att bara torka ansiktet med brukar hänga över, och det får bli den jag tar bort, den jag blöter och sen tar bort mitt smink med. Men att alltid ha liksom en ren handduk till ansiktet, för att det samlas väldigt mycket bakterier och smuts i en handduk. Så nu tänkte jag att jag ska lägga en ansiktsmask. Oj, den är jättetorr.
Jag har den här från Lush, Mask of Magna Minty. Jag tycker den är väldigt bra att använda om man vill djuprengöra. Man känner sig väldigt rengjord efteråt. Denna var dock jävligt torr. Den är lite hårdare än vad den är när man köper den. Men, nej. Nej, nej. Åh. Denna kommer jag applicera i hela ansiktet. Om man har väldigt torr hy så är inte det smartaste att lägga kanske en lermask i hela ansiktet så att det är väldigt uttorkande. Jag vet om att min hud klarar av det liksom. Och så låter jag denna sitta på en stund. Då brukar jag alltid stå rekommenderad tid på hur länge man ska ha på mask på förpackningen. Så det är bara till att följa det. Oftast är det ju väldigt vist att använda de råden särskilt om det är en syramask. Så nu när jag sitter här och väntar på att min mask ska verka så tänkte jag bara prata lite om mina favoritmasker som jag tycker om att använda och som jag skulle rekommendera er att köpa om ni har ungefär samma hudtyp som jag har och samma hudproblem som jag har. Så den jag har på mig, det är ju Mask of Magna Minty från Lush och det är en väldigt rengörande mask. Mycket av den här mintkänslan tror jag bidrar till det. För när man tvättar av den så känner man sig verkligen ren. Dock så är det ju en lermask och lermasker torkar ut huden väldigt mycket. Jag har två andra favoritmasker som jag använder ganska ofta. Så är det två stycken masker från The Body Shop. Och den ena är Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask. Och den här vet jag, för det är väldigt många som jag har läst som har sagt det här. Att de blir väldigt irriterade av denna masken. Så om er hud liksom retas upp av produkter väldigt lätt så kanske den här masken, att ni kanske ska hoppa över den här masken. Men jag, alltså den är skitbra. Den är ungefär som denna mask på Magna Minty fast snäppet bättre. Så om jag får välja, egentligen behöver man inte ha båda två av dem. Det är bara jag som har det för att jag gillar masker. Men om jag skulle få välja mina Mask of Magna Minty och den här från The Body Shop så skulle jag välja den från The Body Shop för att den är snäppet bättre. De typ känns ungefär likadana på huden och så. Men alltså den här första gången jag använde den, huden kändes så jävla ren efteråt. Alltså den är verkligen skitbra. Så den tycker jag om väldigt mycket. Sen så har jag en annan mask från The Body Shop. Deras masker är jävligt nice. Detta är Chinese Ginseng and Rice Clarifying Polishing Mask. Denna har jag inte haft så jättelänge. Den här fick jag i julklapp. Jag har förstått det så är denna mer en exfolierande mask. Den andra lermasken är ju mer för liksom rengöring. For skin that needs an intense treatment to remove dullness and unevenness. Så mer en exfolierande mask. För att ge lyster och få bort ojämn hudton. Jag har inte hittat någon återfuktande mask som jag liksom älskar. Jag har en från Lumene som jag brukar använda efter så här lermasker och så. Men jag tycker inte den är jättebra. Så nu har jag tvättat av den ansiktsmasken också. Så nu ska jag faktiskt gå in med den där ansiktsmasken som jag pratade om innan på Lumene. Den återfuktande ansiktsmasken. För jag tycker om att gå in med det efter lermask för att huden blir torr liksom. Och den här masken kan man ju ha på hur länge som helst. Man kan liksom sova med denna. Det gör jag ibland om jag känner att min hud är väldigt torr. Så jag tänker att jag ska ha på mig den en stund nu. Jag tänkte att vi skulle gå över till att göra lite annat. Lite pedikyr och lite fotbad. Så om ni inte tycker om fötter. Spola. Jag måste bara hitta en låda jag kan ha mina fötter i. Jag hittade dessa två plastlådorna så jag tänker att jag har en fot i varje. Så häller vi i lite fot. Jag har så här badsalt, fotsalt. Den här är det jag använder. Och jag kommer sitta med fötterna här i typ 20-30 minuter bara för att
Ja, värma upp fötterna, men mjuka upp fötterna. Så det ska bli lättare att fila sen. Och fotfilen är jätteviktig. Den jag har sett så här, kommer från apoteket. Selma dricker från mina fötter. Nej. Den kostar 100 kronor. Vilket man kanske tycker är dyrt för en fotfil. Men den är så jävla bra. Den tar verkligen bort all hård hud. Alltså istället för att sitta och försöka fila med en vanlig fil i typ 100 år. Så kan man köpa denna och få bort det jättesnabbt. Och verkligen få bort all hård hud. Nu kommer jag smörja in mina fötter med den här fotkrämen. Så tar jag bara på strumpor ovanpå så att de liksom får lov att mysa där inne i strumpan. Okej, nu är det några timmar senare. Och jag ska faktiskt ta och tvätta mitt hår. Så, jag tänkte visa produkterna jag använder. Shampoo som jag använder är Olaplex nummer 4. Balsamet jag använder är Olaplex nummer 5. Och detta är liksom så här produkter som kom i det här kittet som jag fick i julklapp. Så de här två, eller det här ena shampooet, balsamet och sen då hårinpackningen. Och produkterna är så jävla bra. Alltså jag skulle verkligen rekommendera er att investera i Olaplex om ni känner att ni vill förbättra ert hårs kvalitet. Sen så kommer jag använda lite Rituals produkter. Alltså jag vill knappt visa dessa för de är jätteäckliga. Men den här i alla fall, Happy Buddha är lukten. Och det är en sån här shower oil. Tycker om väldigt mycket. Och sen så kommer jag även använda den matchande skrubben. För att jag är väldigt fläckig. För att jag har använt en dålig brun utan sol. Jag brukar alltid kamma igenom håret bara innan jag går in i duschen och ska tvätta håret. Så det inte liksom är några knutor eller så. Jag schamponerar håret 2 gånger. Och det ska man alltid göra när man tvättar håret. Första gången får man liksom få bort all olja och liksom uppbyggda produkter som man har i håret. Och sen andra gången för att tvätta håret. Nu tänkte jag bara lite snabbt visa er min hudvårdsrutin. Så jag börjar med ett ansiktsvatten. Detta är nytt för mig. Jag fick det här i en Look Fantastic box. Så jag håller på att testa ut det just nu. Sen har jag 3000 serum att ta på, känns det som. Så jag kommer gå in med den här från The Ordinary. Salicylic acid. Man ska aldrig nudda huden med pipetten. Så jag lägger det så här lite svärande i luften. Det blir liksom jättemycket bakterier på pipetten om man ska nudda den på huden. Och liksom hela grejen med en pipett är att man ska slippa pilla i produkten. Sen så tar jag den här. Niacinamid heter det, alltså uttalet på den, jag vet inte. Också från The Ordinary. Och när man lägger på serum och sånt här så kan man tänka på att ta typ det tunnaste först. Och sen så går man från tunnaste till tjockaste formulan. Jag ska även gå in med ett fukt. Serum. Jag har det här fuktserumet från Lumene. Alltså detta serumet tar slut jättesnabbt. Nu kommer jag gå in med den här produkten från The Ordinary. Så jag har den här i 2%. Men jag har köpt en ny. Och då har jag köpt 5%. Så att jag kan gå. För nu har jag haft denna ganska länge och vant in huden vid den. Sen nu så går jag in med en nattkräm och den jag använder är den här från Sien. Den som man kan köpa på Lidl. Den är faktiskt väldigt bra och väldigt återfuktande.
Sen ögonkräm från Ulle Henriksen. Banana Bright, någonting heter den. Banana Bright Eye Cream. Sen så brukar jag vilja lägga på en olja ovanpå detta för att låsa in fukten, skydda huden under natten och verkligen återfukta huden under natten så att jag vaknar upp med ett väldigt återfuktat ansikte och med väldigt fin lyster. Oftast använder jag Rose Hip Seed Oil, också från The Ordinary, den jag använder till min ansiktsmassage. Och eftersom vi har kört lite spa-dag idag så tänker jag lyxa till med min kroppskräm från Rituals. Nu går vi över till håret och vi kommer använda min absoluta favorit hårvårdsprodukt. Och det är den här från Revlon. The Unique One. Den här är, alltså det här är det bästa ni kan köpa till ert hår. Allting som står på flaskan. Den gör det. Den gör verkligen det den lovar. Varenda gång jag har tvättat håret, oavsett om jag bara ska göra som idag när jag bara sprutar i det och inte stylar håret, eller om jag ska styla håret för att den har värmeskydd i sig, så använder jag alltid den. Nu vet jag inte varför jag kammar håret innan jag lagt i den. Men ja, jag bara sprutar i. En sak att tänka på är att den finns i olika färger. Och de olika färgerna är olika dofter. Och det visste inte jag, så jag råkade nästan köpa den med kokos en gång. Och jag hatar kokosdoft. Jag hoppas att ni har tyckt om den här sortens video. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Det hjälper mig jättemycket. Ni får ha det jättebra och så ses vi i nästa video. Hejdå!